Sommaren är här. Vänta, är det en C? Sommaren är här och det är Rolex och brudar. Och sen feta bilar, drift är dyra. Ooh! Jag kan de två ackorden, by the way. Jag lärde mig dem igår. Till G. Den är inte så jävla bra stämd, som ni kanske hör. Och jag ska lära mig Sommaren är här. Jag ska lära mig alla låtar som ni bara kan tänka er. Finiata. Är det snus, skriver han, eller snusk? Ja, han heter F-I-N-Y-A-T-A. Lisa, säg hellre för lite. Ja, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Nu får man inte säga någonting. Okej. Jag råkar lägga in koden, men ni kommer inte in ändå. I vilket fall, det jag skulle göra var så här. Jag skulle länka min Johan Svaj här. Bam. Bam. Där har ni. Johan Svaj. Prenumerera på Johan Svaj om ni inte redan gjort det. Alltså. För jag kan säga så här. Jag har alltså otroligt stort lager med många videos som kommer. Som jag ska lägga ut där. Jag ska liksom, jag behöver inte ens redigera dem. Liksom. What the fuck? Okej. Jag springer in i elektriker och så ser jag Viktor och Kekku slicea sönder PG. Hilda var också där inne. Jag stod i storage. Nej, Kekku, jag mötte dig. Jag såg Viktor och någon till. Vem fan var den andra då? Ja, fan, Hilda. Jag kommer inte ihåg hur det var. Men det var Viktor och någon till. Hilda vet jag vad det är. Ja, jag var inte där inne, men jag mötte ju dig, Kekku, precis utanför elektriker. Det såg jag kommer nog råka missa. Ja, då sprang in där och då var den där kropp och så var det Viktor och någon till. Jag kommer inte ihåg. Ja, men det var ju jag. Du kan inte se chatten. Varför kan inte se chatten? Nej, men lyssna nu. Jag stänger den. Tack så mycket. Stängen var inte inne. Jag var inne och jag går in i träsk. Fan vad kul. Då ligger en död kropp där. Men stängen var inte där. Jag kommer antagligen missa grejen när jag är mitt i en diskussion och så vidare och så vidare. Men jag kommer alltid kunna se donationerna om jag missar dem ändå till slut. Så ja, yeah. Tänk på det. Ja, så för det, Hilda. Alltså, nej. Det är inte jätteviktigt att rösta ut nu, men vi kan lägga en fet sos, det går ju. Alltså, röstar vi ut någon som gör det tidigt? För vi, det, alltså, du mötte ju mig innan. Alltså, jag mötte in där. Det är 110% att det är Viktor eller Hilda. Ja, du är det. Du kan garantera. Ja, men då kör vi Viktor. Men, ja, det är 100%. Ja, det är Johan. Nej, det är Johan och Stange. Det är jag. Okej, det är jag. Okay, men hur kommer det sig att det är jag? Är ni seriösa? Okej. Okay. Alltså, det kan vara... Tyvärr. Även. Oh my god. Alltså, vi börjar på alltså, Mendes. Men jag går och spelar med mina 10 år sedan istället för min smak. Ja. Synd. Du, Victor. Kan någon ha koll på Hilda då? Ej, fan vad nice. Oh my god, jag kan se donationerna här. Oh, vad nice. Om jag missar så kommer jag kunna se dem här ändå. Så jag skrev, Carl Axelsson, jag såg att du skrev koden är GD, bla bla bla. Det är inte den koden. Men ni kan joina den koden så ser ni var ni hamnar. Jag vet inte var man hamnar, men någonstans hamnar man i alla fall. Jag måste käka snart på det. Jag måste sätta in mat i ugnen. Jag tror jag dör nu och Kicki. Spammer reporter. Om det inte är jag som dör så spammer vi report. Bam, bam, bam. Vi gör den sista. Oj. Jag grindar tasks. Jag grindar tasks. Som en galning. Nu dör jag. Nu dör jag. Nu dör jag. Fan. Jag har lite så här oorganiserat på min andra skärm för att se så här chatten och sånt. Jag måste så här klicka på grejer för att kunna se chatten och grejer. Det måste jag fan lösa. 20 sek i superchatten från Isabella Karlberg. Tack så mycket för 20 spänn. Glöm inte att skriva meddelanden alltså när ni om ni kör superchatt alltså. För jag alltså oh my god, vad är det som händer? Gillar ni... Ah, jag har tagit fan, in, alltså jag trodde att det var jag och Konstapel som var inne i elektrikern. Det var därför jag döda. Det var man så. Någon jagade ju mig. Ja, tydligen. Hur mycket som helst. Gasstangen. Det var jag. Vi var ju två persa i elektrikern. Det var ju 100% att det är någon av dem. Ja, men jag tänkte, när du röstar ut Viktor, den är galen eller? Det var ju 7 kvar. Jag tror att Hilda är imposter. Vem ser det vara att röstar ut? Matchen är över alltså.
Alltså jag fattar. Så det var konstapeln och Hilda. Det var Hilda alltså. Du hade rätt. Jag förstår inte hur du röstar upp ditt alltså. Okej, vänta. Vad sa du? Kan du höja dig? Eller vad sa du? Kan du sänka de andra? Vi hör dig dåligt och de andra pratar över dig. Nice live by the way. Följ den andra kanal. Fan vad kung. Okej, men vänta då. Jag ska kolla om det är så. Spola tillbaka lite. Jag tror att jag på grejer för att kunna se. Ah, jag har tagit din mammaskortfarna nice. Okej, vänta då. Och anledningen varför jag sa att det var nice han tog sin mammaskort var för jag antar att han skojar. Om du faktiskt har gjort det, lämna tillbaka det nu. Vad jävla vad det rullar in. Vänta då, jag måste höja min mic. Så. Nu borde du ha ett jävla tryck i min röst här. Nu borde du vara i en jävla tryck. Han är död i alla fall. Och så missar han. Könsor ligger nedanför admin. Henrik Sternebäck, superchattare, 179 kronor. Tack som fan. Jag vill bara att du ska skriva ett meddelande så att man kan läsa någonting kul. Högersidan, för utanför konst möter jag Sigge. Som springer från storage. Fan, han kan ha softat med mig innan admin alltså. Men jag dödade honom inte. Okej, bara vad tog du vägen då, Sigge? Vad fan är könsår? Jag vet inte. Det är någon random som... Jaha, det är någon... Oh my god. Jag tog min outfit också, jag bara startade inte så bara... Startade men direkt, jag bara... Men... Tog du? Ja, helt Johan. Men jag kan bara göra en lobby, jag sparade inställningen så. Ja, exakt. Sigge, jag mötte dig utanför kom. Lisa inte ens innan, ska vi göra en avgörande? Ja, vi gör nu. Ja, vi gör nu. Ja, du får göra en ny kod dock. Ja, men det är samma sak alltså. Hey, min lilla kusin undrar om han får med. Ja, det är klart. Rundgång, eller? Ja, är han i bakgrunden alltså? Nej. Är han inne på Discord och sånt då? Ja. Jag frågar. Det är tvek alltså, men... Ja. Han är 10 år. Det blir nice. Mm. Det blir så jobbigt när man klankar ner på honom i någonting. Bara, jag grym. Jag såg dig i Cans. Nej. Ser han as big brain och använder sig. Jag tänkte bara. Killar kan ha på skriven. Skiljer ifrån sig som en liten skit. Efter man skämt, då trycker man på det igen. Jag vet inte. Han och Lisa blir impostus. Ingen vågar säga någonting. Fast det är bra lögner. Bara ner dem under 10 eller? Jag skulle lämna. Ja, man låter så oskyldig. Han är ju master. 100%. Då är man i sitt liar game. Det är sant. Jag är livet bra. Nu sitter jag om dem igen. Koden. Jag smsar koden till dig. Kopiera den. Ska jag inte ha en kod eller något? Jag smsar den till dig. Åh, nu är vi snabba igen. Nu har vi... Satan. Kopiera in den på online. Säg inte koden högt. Nej, just det. Nej, säg inte koden. Jag ska... Kolla, jag hackar. Nej, det är en ny kod. Det är en ny kod. Ja, det är en ny kod. Det är en ny kod. Den börjar på J. JG. Får man vara med utan att prata, säg gärna koden, skriver han. Det är så jävla svårt att spela med någon som inte pratar. Han kan skriva. Ja, det är... Men... Alltså, han kommer skriva snabbt, eller? Det är inte optimalt, kanske. Du, han skriver säkert bättre. Han är ju... Fan, han är ju uppe. Men han är mobil. Jaha. Ja, han skrev säg koden med SIG-koden. Det var nice. Kan inte alla hälsa till Leo? Kan alla hälsa till Leo? I liven eller ska jag... Ja, han gör det. Ja, tjena Leo. Tung är du. Kom in på Discord så fort du skaffar det så kör vi. Det var ingen annan som ville hälsa, eller? Jo. Han gjorde det. Ja, jag hörde inte, sorry. Carl Axelsson, tack som fan för 25 spänn. Joina hans game. Ja, han är också, det är jävligt. Han försöker, han är kung. Han är king. Du menar du så? Jag likade det direkt. Det ska komma in. Leo, om du hör det här så blir det lite svårt om du inte pratar. Han har lite Ja, precis. Om du hade kunnat ha Discord och kunnat vara med i samtalet så hade vi kunnat köra. Ja, jag är med. Så ja. Let's go. Okej. Du har ett ägg. Let's go.
Oj. Det där var sus alltså. Ja, 100%. Okej, sorry att jag står AFK. Jag försöker sätta upp min... Tack som fan, Embla, för 10 spänn. Skriv meddelanden när ni donerar alltså. Jag vill ju se. Jag vill ju se. Men ni skriver. Jag håller på att sortera min skärm nu. Joel, vi hör dig. Oj, sorry. Vilket gick jag? Ger alla svaren nu. Jag stod kvar i mitten. Ni hörde att jag sa det. Ja, PG gick neråt. Jag gick till admin. Jag är PG. Jag hittade kroppen vid weapons alltså. Vad fan har jag för killekulan? Ja, just det är bara 10 stack i början. Alltså... What? Va? Ska vi prata om Lisas gasp innan det blev gick igång eller? Nej, men det var ju bara att vi kom igång. Okej. Kom igång. Supersus alltså. Ja, man hör bara... Nej. Okej okay, då, ja, men då är det inte hon då. Okej, är det inte någon som kan erkänna att hon sprang höger eller? Jag gjorde jag den här dumpster-grejen uppe i kafeterian. Sen sprang jag ner till storage och gjorde klart den. Men Lisa, dödade du Victor? Men jag vet inte ens hur man gör. Ja, alltså jag tror Lisa är superstor. Får man rösta nu? Ja, man får det. Eller måste alla vara överens om vem man röstar på? Helst. Ja, så. Ja, helst, exakt. Det underlättar ju. Ska vi skippa eller? Alltså ja, grejen är, vi behöver inte rösta nu, så vi kan skippa. Vi skippar. Vi gör det. Ja, Lisa, we got you. Men hur fan missar jag vad som sprang höger, helvete. Ha koll på Lisa nu. Ja, tvär koll. Okej, jag offrar mig. Okej, jag ska gå efter den också. De hör inte mig säga det. Jag snackar med er. Nej, men okej, jag ska gå efter den. Fan, vad kort jag ser ut just nu. Jag måste sätta mig normalt här, för fan. Så, och så upp med... skärmen lite, så. Så internet åker ut. Ja oh, just det var det som är grejen. Det är därför jag kan typ inte se meddelandena. Okej. Okej, vad gick Lisa nu? Gick hon höger eller vänster? Där är Sigge. Vi skjuter lite. Tack som fan. 25 spänn i superchat. Så inte viktigt till dig innan så att du inte skulle vänta precis fram. Vad var det som gick ner? Kroppen är precis nedanför kafeterian. Jag tror jag hörde Victor säga ganska tydligt innan att du inte skulle vänta precis fram. Jag gissar på Sigge. Alltså jag tror det är konstapeln som försöker sätta dit Lisa alltså. Ja faktiskt, jag tror också det. Jag röstar på han alltså, fuck han. Nej, jag tror att det är konstapeln. Jag röstar på konstapeln. Låt oss på konstapeln. Som sagt, jag offrar mig. Så. Ja, men nej, men ja. Det är ju du då. Stangen. Input. Fan. Det blev ingen. Hur det blev. Ding-ding-ding. Okej. Julia, vänta inte framför någon. Jag ska Julia. Julia. Vem fan är Julia? Jag tänkte så. Julia. Okej, grejen är, hon kommer ju döda mig rakt framför folk. Jag ska gå efter henne och bara se vad som händer. Jag kommer ju dö nu. Jag går efter bara för att se vad som händer. Jag kommer ju dö. Döda mig då. Kom igen då. Kom då. Ej, döda framför henne så hon kan. Nej. Döda mig då. Ah, vänta lite nu. Det kanske är Lisa och Kekku. Där har vi något. Vad fan gick hon nu? Varför låter det som ett typ 7 meddelanden? Tack så mycket för en spänn. Jag ser dock inte... Jag såg Sigge. Han var vid admin. Då mötte jag han vill vara med och spela. Ja, han säger att han vill vara med och spela. Men han vill inte det. För han tycker inte att många är så nice. Det var förklaring av Hilda. Han är inte ens inne i chatten. Det kan jag säga direkt till dig. Varför säger alla matte? Han är inte ens här. Okej, gud. Va? Ja. Jag sprang ner från Näv. Jag kan ha Lisa och Johan som vouchar på mig. Vänta, okej, vänta. Vad var det Hilda? Vart såg du honom vänta, sa du? Jag stod och gjorde shields. Mm-hmm. Och så ser jag, eller vad heter det? Ja, men det kan jag ändå tänka mig hände. För jag såg han i Näv med Lisa. Men jag såg aldrig, han går ner. Nu lämnar Lisa. Gjorde du visst, du stod ju och kollade på mig när jag gick ner.
Och sen så jag tittar på honom och han gör det för mig. Och så säger han att han ska förklara för mig. Ja, oh, Kekku. Jag röstar Kekku. Men det är ju Lisa och Kekku, för jag sa det när jag gick förbi dem att det kändes ni, som att så här, ni är dumma i huvudet. Lisa sprang runt aslångt, sen när hon kom till Kekku så stod hon helt still. GG. Ja, det är Hilda är det. Jaha! Efter matchen. Mm. Okej. Okay. Jag måste dra botten direkt. Jag tror inte Hilda, alltså om vi inte förlorar nu, eller om vi inte vinner nu, så måste jag dra botten direkt. Oh my god, det är Hilda. Hilda, okej, det är Hilda. Nej, det alla måste ni göra task. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Mannen efter det där. Snälla, dra ingenting, dra ingenting, dra ingenting. Bra. Vi måste vota, men jag tror att det är typ Loki att det kan vara stangen också. Men jag... Det är inte jag, 100% inte jag. Men alltså fan. Alltså jag svär att inte jag. Jag kan vad säga alla svär? Jag kan säga alla tasks jag gjort. Men jag tror inte på det. Precis, det är weapons. Det var, eller weapons. Du är en sån som har en lista på alla tasks som du bara kan läsa upp så här framför dig. Jag klickade precis på den här jävla, det är typ 9 stycken grejer som man kan klicka på som är röda så att de blir vita. Och precis innan det gjorde jag fuels nere i under admin. Men nej, för du har kommit på det här i huvudet alltså. Nej, jag svär. Nio stycken grejer man kan... Alltså. Längst ut i weapons. Kolla, Hilda har den röstat. Kolla. Fast varför skulle Hilda köra ut Kekku då? Det är det. Men fast varför... hon är imposter. Ja, men... det var väl Lisa och Hilda som var, eller? Ja, just det. Det var fan inte Kekku då. Lisa, ja, just det. Okej, men då var det inte Kekku och hon försökte sätta vitan. Okej, men då tror jag ändå på det. Fast det är du! Ja. Det är du! Nej, det är inte jag lovar. Fan! Det här är så jävla äckligt. Snälla. Snälla. Ja, alla är mute. Yes! Yes! Ja, Lisa dödade mig efter 3 sekunder. Ja. Vi fattar det. Jag trodde fan jag såg någon blå och gå högre alltså. Åh fan, Tellen. Hon bara, oj, skriv in kvinna. Nej, Hilda var... Okej, jag ska BB en minut, tror jag. En minut, någonting sånt. Och så kommer jag... ni får lyssna lite på de här så länge. Men jag ska sätta in lite mat bara, BB. Förlåt, Kekku. Sluta mjuta, Johan. Och sluta anklaga folk från ingenstans. Nu fick vi ut Kekku. Va? Var det jag? Alltså. Nej, men... Kekku, det där var det dummaste jag varit med om i hela mitt liv. Ja, men jag är dum. Men det var jätte... Alltså, jag visste ju att du skulle säga någonting jättebra, så skulle alla säga att det var jag. Så jag var tvungen att... Matt, du kom undan med det där gång. Ja, jag vet! Det är fan jag fick stå. Lisa, du måste gå in på Discord sen. Lisa inte med på Discord nu. Alltså, jag älskar den här Lisa. Jo, nu har vi det. Och sen så kom det upp att jag och hon var i poster. Så jag, fan vad jag skrattade. Lisa, du måste rycka upp mappen och springa till utropstecknet. Mappen är inte höger under kugghjulet. Okej, okay, Lisa inte. Vi förlog igen. Alltså. Vad är det för snabba kills alltså? O2. Hey, är det någon som har någon uppfattning om vem som var i NAV senast tid? För jag fick upp en sån report-grej där precis innan... Vart är NAV? Alltså... Längst höger. Ja, fan, jag gick ner till admin direkt. Ja, det såg jag ju... Ja, vilken tog jag ju gå höger. Var med Viktor? Jag gick höger. Nej, jag var väl inte med Viktor, eller? Okej. Men var inte du? Var inte vi sen... Jag har fan ingen aning. Fan, jag är ju glömsk alltså. Men fan var det så gick... Jag gick inte höger, jag gick ner. Fan, snackar du gick höger eller? Jag? Ja. Nej, vad fan? Vem var det? Någon ljus färg? Vad i helvete? Tvär, jag ser en som har en vit... Nej, det var Kekku i så fall typ. Nej, ja, jag gick in i Mad Bay-grejen och så gick jag mot upper engine och den vägen. Fast gjorde du verkligen det? Ja, jag stod i camps.
Nej, du kan inte hunnit Kams som var i Med B alltså. Jo, jag sprang ju direkt. Nej, jag gjorde inte Med B. Jag gick in i vettare Med B och så tog jag den här, jag vet inte vad den heter, men den är i Med B. Okej. Ja, och sen sprang jag direkt till Kams. Ni måste ju ha sett att kamerorna blinkar rött. Jag såg ju förvisst inte, men okej. Nej, jag kommer skippa. Fan, om du var i Kams måste du ha sett killen. Eller någon sprang ifrån O2. Det var ingen kropp i Kams. Men någon sprang ifrån O2 alltså. O2. Fan, vad kul. Vänta, vart är O2 där vi näv, ja. Jo, jag kan ha sett Sigge. Jag var där. Alltså jag var där legit, men grejen är att jag kom ju upp ifrån Shields och sen så såg jag att någon vänta. Kan du fan inte inga eller? Jo legit. Alltså jag gick ju först ner och sen vänta, vadå upp från Shields? Jag var typ i Shields, jag såg inte det. Jag vet faktiskt, jag har inga svar. Sorry. Alltså det är inte jag. Jag kommer dra random. Vota inte alltså. Det är sjupers. Nej, jag skippar. Jag votar. Sigge är slime alltså. Okej. Det är han 100%. Det är Sigge 100%. Bara ni får säga till om det så här, det är för lågt fortfarande. Med ljudet. Bam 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 bam. Nej, man kan inte nöja på något annat sätt än PayPal på PayPal eller på den här andra grejen, men det finns en superchat kan man göra. Så att, ja, men kom ihåg, alltså, donera bara om du har money och känner att du vill supporta mig liksom, så ja. Känn inte att det är ett måste eller någonting sånt liksom. Sigge? Nej, det är Lisa alltså. Asså? Okej. Lisa. Gabbe, det där fanns suspicious alltså. Nice, det är Lisa och Sigge. Också, som defendar direkt. För fan vad dålig ni gör så. Du gick till trashen och bara stod där. Nej, det är jag inte. Vem ska vi börja med? Ska vi börja med Siggen? Han är med sus. Vad fan? Ni vet, känns du så säker? Du gick ju för fan med mig. Är du blind eller? Lisa, nej, jag gick inte med dig. Jag hittade dig där. Trashet. Eller löven. Nej, jag var inte med då. Men du gick ju fan upp med mig till admin. Och Lisa går ut från admin. Där när jag kom dit. Men är du dum i... Är du dum i... Jag frågade precis gå. Känns som Hilda har något vendetta. Alltså, jag har ont i magen. Ja, vi kör på honom. What the fuck? Hilda är en third imposter. Vad fan är det här? Lisa är garanterat... Hilda är inte third imposter, hon är imposter, Gabbe. De hör inte mig. Men Victor sa ju till Lisa i början att hon ska gå till utropstecken och grejer. Ja, det är ju inte vara Lisa. Ja, okej, så Lisa måste gått över kroppen och inte märkt, ja, det är sånt. Men... Ja, då är det bara du kvar där. Det är Hilda och Sigge. Va? Det kan omöjligt vara jag. Jag tror att det är Sigge, för att han har varit varje gång. Nej, det är någonstans. Sigge är garanterat. Och Hilda, alltså, nej, Hilda är direkt på att rösta mig när, så fort jag säger att det är Lisa och Sigge. Konstapeln är alldeles för säker på att det är Sigge, och Sigge är alldeles för säker på att det är konstapeln, men det är Hilda och Lisa. Om inte Lisa åker nu är det sjukt. Jag röstade på konstapeln. Åh, herregud. Det är han som talar också. Good games, jag röstar på Sigge från Hybris. Nej, men jag har den torskat som Hilda och Sigge och som har GG. Ja, alltså. Det här Gabbe dock, det är helt stört av dig. Alltså. Nej, Sigge, alltså. Jag säger det, alltså, det är helt sjukt, för ni sussar varandra istället för den som faktiskt mördar precis.
Ni var ju på Lisa och sen bara nej, det är Gabbe och... Men jag tänkte att det lyser nu och tar mörk i överkroppen. Men de blir lurade av fucking Victor. Men vi Jag sa till henne innan jag visste att hon var min poster och sen dödade hon mig först av alla. Det är alltid Victor direkt när det är Lisa. Man vet att det är Lisa. Jag sprang efter honom. Ja, men det var schysst. Hej, hallå. Finns det plats för mig eller? Vänta, är det Gustavo? Det är det Gustavo? Jag tror vi är 9, fast jag vet inte om vi är 9. Vi är 10 i samtalet, men om det ska komma in en annan... Du är fan legilblind alltså. Du är riktigt legilblind. Ja, är vi 10 så då kan du göra. Ja, men fan... Koden är den i där. Jag fokuserar inte mycket när jag springer. Jag vet inte varför jag inte gör det. Jag är live, by the way. Jag sprang ut. Ja, men det vet jag. Spring ut. Jag fattar inte hur du såg det alltså. Nej, men jag fokuserar bara på att ni två stod där. Inte att någon sprang med mig. Det är det. Jag är dum som inte fokuserar hela tiden när jag borde göra det. Host, starta. Host. Start the game. Ja, det är lite. Okej. Eller om det är lätt för mig att ta... Nu hade det varit så perfekt att få imposter. Perfekt att få imposter. Nej. Okej. Okay. Jag tror det är Lisa igen alltså. Det hade inte förvånat mig alls. Inte alls. Det känns som att så här, hon är ny, hon ska bli hela tiden. Det är så här inställt i spelet. Okej, okay, nu har hon dödat Victor här. Nej, Victor har dödat henne. Nej, okej. Okay. Men gick inte hon in här? Ja, ah, där är Lisa, okej. Okay. Ja, ah, hon har dödat Victor 100%. Spam. Spamma report. Okej, okay, jag kan typ Loki safea henne då. För att hon hade ju dödat Victor. Kan jag tänka mig. Oh, Oxygen. Okej, okay, det är inte... Ja, det är i alla fall en som är kunnig inom ämnet, så att säga. Någon som är ruttad. Kan man säga så, by the way? Ruttad. Varför fixar inte Victor? Okej, okay, han såg att de var där. Eller, du vet inte vad jag gjorde, men ja. Jag ska se. Jag har inte medbay. Ah, jag kan lika gärna göra den då ändå. Hej från Norge. Tjena Norge. Är det hela Norge som kollar? Fan vad sjukt. Vem reporter du, Kiki? Ja. Så du, vem reportade du? Jag reportade Lila. Lila. Vart var Lila? Utanför camps. Ja. För jag var där innan i Electrical, Lila. Och aha. PG. Jaha. Ja, PG var fan i Electrical alltså. Sen ska han vänster. Nej, det var inte Lila. Det var inte det konstapeln som var där. Jo, jag var också där. Men jag såg inte. Däremot såg... Nej, jag såg inte Lila där. Nej, så jag vet inte vad... Han gick ner i början, så gick han neråt mot Electrical, som jag också gjorde. Jag bara säga en sak. När jag kom in, när du stod längst ut vänster och stannade ja. Stod höger och gjorde sin task. Ja. Gick inte han emot dig extremt aggressivt. Nu hade det varit så perfekt att få in posten. Ja, alltså jag vet inte. Men ja, det såg ut som att stangen fejkade, för jag såg väl inte task var upp, men det... Det var inte Lila, det var inte det konstapeln som var där. Jo, jag var också där. Men jag såg inte... Däremot såg ja, alltså, jag kan säga likadant. Jag tror fan det är Lisa igen, alltså. Jag kan säga att jag har gjort typ 6 tasks, men varav typ 3 eller 4 är så här. Lyssna, din mic funkar inte. Ja, fast stängt land. Han har gjort upload. Ja, men du gjorde ju inte multiple task. Vad sa du? Du körde den där, man ska tajma typ... Exakt, men det var 3 tasks i Electrical. En som man bara trycker på den upp, och sen sladdarna och den där tajma-skiten. Sen har jag gjort download också. Och kortet precis i admin. Okej. Okay. Och sen var det 5% kvar på download på... Alltså såhär, jag tror typ det är Lisa igen alltså. För jag går ner mot Shields, jag vet fan vad det är som gör Shields. Alltså hon ser inte, jag tror inte Lisa borde se mig i sin... Ja, hur mycket man nu kan se. Och jag skulle precis gå in för killen, sen kommer jag där så bara löper hon upp igen. Men ja, nej. Jag hör ni mig nu? Hon, jag tror inte hon ja, har ja, den här kunskapen. Nej, men jag hängde ju med Joven och Stangen och alla där. Ja, hängde och hängde. Alltså, det gick förbi men, mig en gång. Men Lisa, när det blev kaos, O2-grejen, så sprang hon bara därifrån. Ja, men det känns som att hon skulle inte sätta ja, på O2 dock. Det kan jag ändå bekymra. Ja, så det kan jag ändå tänka så här till legit. Men det är ju 2 imposters, så den andra har jag antagligen satt på. Är det Stangen?
Tack som fan. Hej kungen, hur mår du? Från Milea. Tack som fan för din donation. Jag mår bra. Jag är jävligt hungrig dock. Så det är därför jag har mat inne i ugnen här som jag sitter och väntar på. By the way, det är en grej som jag har märkt. Att jag har inga sound effects typ. I Among Us. Är det musiken som gör det? Varför kan inte... Ja, det är det ju. Ah! Det är så här olika ljud i olika ställen. Varför ligger den på musik dock? Det ska ju vara... Det ska ju vara ljud. Eller så här sound effects ambience typ. Hej. Ja, jag skulle skriva electrical och då så låg det en kropp död. Alltså jag tänker så här, det måste typ vara Stangen för PG är ju död. Men Stangen jag... var inte vid electrical dock. För att, alltså, nej, jag var inte vid electrical. Det var bara... Nu tänker jag på första grejen alltså. Ja, nu. Ja, okej, första. Ja, det kan vara det. För att grejen var att jag kollade på Stangen när han gjorde uploaden så var det. Och det eller Stangen stack. Hilla. Ja. Vart låg kroppen, sa du? Electrical. Vänta, jag är i weapons nu, jag var i admin och gjorde upload och sen sprang mot weapons. Är det Sigge som är dött då? Eller var det PG? För jag var ju med... Nej, det var PG. Vänta, Stange, sa du inte att du gjorde upload förra runden? Jo, men jag hann inte göra klart den, så var 5% kvar. Jaha, okej. Vi gjorde ena delen i... Det tog aslång tid för dig att göra den sen, så gick inte taskbaren upp heller. Jag lovar att jag har gjort den. Ja, okej. Jag vet inte. Men jag vet inte om det är tre delar på den. Nej, det är två. En ja, då borde upp. Jag har gjort den, jag svär. Så sprang jag till weapons, men jag hann inte komma dit innan någon reportade. Okej, alltså jag var inte ens electrical, så jag har ingenting att säga om. Alltså det var bara jag som var electrical, eller? Ja, det har jag sett i Hildo, det var i början. Ja. Alltså Johan, du sprang ju däremot ner mot electrical, men jag tror inte du hann döda så snabbt i sådana fall. För jag såg det precis på campsen där kroppen blev reportad typ. Ja, jo, jag sprang nog genom storage menar du? Nej. Nej. Genom reactor. Aha, ja, ah, det kanske gjorde. Ja, ah, men i vilket fall, jag var i medbay innan det. Ja, det var rätt. Så jag kom därifrån. Men ja, tja. Okej. Jag var i lower engine. Ja, det jag där är lite sus. Jag var aldrig in till electrical. Okej. Okay. Alltså grejen är, jag tror att det verkligen att det är en... Men vi kan ju inte vara... Vänta, vart låg kroppen nu? Det ska inte vara ut i alla fall. Det är electrical låg kroppen, va? Ja. Okej. Okay. Men vota inte alltså. Vi är 7 personer. Ja, fast vad fan. Okej. Okay. Jag är satt på stan. Vi någon eller vad inte. Jag skippar. Hela alltså, vill jag skippa. Det är så blir jag stans på dig alltså. För du vill alltid vota ut. Okej. Om jag dör ja, Hilda är sus på Stangen. Så jag ska baita ut Stangen att döda henne om han är mördare. Kolla nu, jag gjorde det här på Chapman igår. Jag var inte live då, men jag så här, gick med honom och sen så lämnade jag honom och henne eller honom och Kevin själv och så kom jag tillbaka och så ligger Kevin död där, så fick jag utan. Så jag ska fixa lights här nu. Stangen är där, han är med mig. Så han är den enda som inte kommer gå till lights. Gjorde du den? Okej. Okay. Okay. Men då hänger vi hänger med Stangen och Hilda ska jag göra. Okej, okay, vart går de? De går dit. Ja, då hänger jag med dem. Då hänger jag med er. Fast lite skuggande så här. Jag går lite så här, du vet. Oj, nu ska jag in här. Fast nej, det ska jag inte. Jag ska ut här. Så. Ska vi se. Vad är Hilda och vad är Stangen? Tappar ju bort dem på en sekund här. Det var ju inte så jävla bra. Det här var mindre bra, måste jag säga. Mycket mindre bra. Okej. Okay. Va? Alltså vad är det de har gått någonstans? De måste ju ha gått precis där jag inte är liksom. Nu kan jag inte dra, jag gör så här. Okej, upper engine, vi kollar upper engine. Vi går hela den vägen runt. Så nu är det detektiv Johan här, jag är redo på report. Jag skiter i att de har dött någon jävla, jag vet inte var någon, ett koms. Skiter i. Det är någon här. Det är någon här. Ingen död kropp, okej. Okay. Konstapen. Ja, okej. Okay. Loka jag tycker det var konstapen dock. Ska se. Nej, okej. Okay. Kekku är så in i helvete kan jag säga. Vad har han gjort? Om du undrar varför jag sprang fram och tillbaka mot dig, det för att jag har gjort alla mina tasks. Ja, jag fattade det sen. För att när jag springer upp mot Kams så springer Kekku ner och jag hittar kroppen precis nedanför electrical. Så ja, om inte Kekku sprang förbi kroppen så vet du fan. Jag sprang inte ens förbi någon kropp.
Mannen, vi stod själva inne i camps. Varför skulle jag inte döda dig i sådana fall? Vänta, va? Vadå, stod själva inne i camps? Eller jag har i camps. Ja, ah, min gjorde det. Men när fan gjorde ni det? Alltså, Johan, precis när du kom in i camps. Då har, eller Johan, kom du nerifrån? Jag kom uppifrån. Från upper okay, engine. Ja, ja, tänkte Ola. Precis. Då måste det vara kicka, alltså. Ja, det känns som att det är kicka. Okej, okay, alltså, vad sa du? Att kroppen låg? Låg kroppen? Var låg kroppen? Var låg kroppen? Under electrical. Under det måste vara Hilda som alltså, sassar så jävla sassigt. Okej, okej, vänta då. Okej, okay, men Hilda och Stangen är inte alltså. Ja, och Stangen var ju koms. Och grejen... Hon var med mig nästan hela rundan. Det var ju mörkt i början så det var svårt att... Men vänta, låg hon nedanför electrical? Precis nedanför electrical? Ja, precis nedanför electrical. Men är inte det vi koms typ? Nej. Fast, nej, om det ligger vid elektrika så borde Hilda vara safe, för att vi var för där jag... när det var 5 okay, och men då är det garanterat kick. Men då är jag och Stanley kick 110%, jag och Stanley var och Victor... Om inte Johan kommer nerifrån, ja. Om inte Johan kommer nerifrån. Nej, jag, Gabbe, du, alltså, du kan, nej, kolla inte streamen, men jag gick och jag var ovanifrån alltså. Okej, okay, men då står jag kick ju. Ja. Men jag måste bara, så här, Victor, är Victor den andra då, eller? För det måste det ju vara. Ja, just det, vad fan var Victor? Nej, men det är inte säkert att han dödade den där. Grejen är, jag var uppe i kafeterian och springer in till Konfus och Konfus också, så är Stangen och Hilda där. Ja. Nej, men jag såg två stycken den där rundan. Jag tror inte jag såg Victor. Nej, men jag kom ju in precis. Nej, det var bara en sån uppe. Nej, men vi kan inte veta vem den andra är alltså, för det är du bara en. Ja, jag springer efter Victor. Jag är klar med min task. Jag springer efter Victor, så om jag dör så vet okay, om det inte är Kekke nu så har vi förlorat. Och då tror jag att det är konstapeln. Ja, då är det jag alltså. Men... Jag tror det är konstapeln då. Det är det, han har någon jävla grej här nu. Att han ska köra ut folk. Och folk bara, ja. Det är konstapeln då. Kekke left the game, okej okay. Nah, jag tror fan inte det var Kekke då. I och med att han livar nu. Han blir typ mad. Eller jag vet inte om han är mad, men alltså ni fattar. Jag gillar det här ambient ljudet sen när man går runt så här. Det kommer så här. Ett ljud här, så här. Jag spammar bara report. Ifall någon dödar så gör det report. Så jag bara går in så, boom. Nej, okej okay. Jag bara spammar report alltså. För ifall någon dör så måste jag reporta den direkt alltså. Ingen kommer nu. Eller drar de lights nu så är det typ. Ja, ah, de drar inte lights. Så det måste vara Hilda. Eller? Ni vet att det är ju någon mer som håller på att göra tasks. Och jag gör inte mina tasks, vad gör jag? Fan vad dum jag är. Okej, upp med den. Okej, nu drar de lights. Nu kommer någon dö. Säg inte att någon gjorde stack kill. Säg inte att någon gjorde stack kill. Jo, det är dope. Jag missade alltså. Okej, vänta. Victor var med på stacken, eller? Ja. Okej, men fan Hilda att du inte är confirmed. För det kan antingen vara Hilda eller Victor då. För jag tror inte det är Gabbe. Jag är ju confirmed, jag var ju med stacken. Det är du fan inte. Va? Mm. Jag var med stangen. Ja, du var med stangen betyder inte att gjorde ju andra killar. Alltså Kekke gjorde den killen nu electrical. Ja, vad är det Victor? Kekke är confirmed. Det innebär att jag är confirmed i och med att jag reportar. Men Victor, vad sa du? Ja, nej, lyssna nu. Jag gick aldrig in på lights liksom. För jag misstänkte inte bara du kommer en jävla stark kill liksom. Jo, men du är på lights. Det var någon som gick in på lights. Och du är Hilda. Fast vänta, va? Victor, hur fan kan du reporta om du inte var med oss? Jag var, han var med oss. Men varför var du inte på stacken liksom? Eller så här, vad hände? Han var på stacken. Jag stod och reportade. Alltså nej, vad det här är Victor. Alltså jag har ingen aning. Alltså, jag var inne i laget med någon, för någon drog i sparken. Alltså jag har ingen aning vem det är. Så jag såg verkligen. Konstapeln snackar för mycket för att det ska vara han. Men Hilda, oh, det är du är det Hilda. Men hon sa att det inte var du, din idiot. Hon sa att det inte var du, mannen. Alltså Gabbe, du är så jävla du alltså. Du är för så här. Ja, men jag har faktiskt alltså. Jag har ursäkt, jag förstår inte skånska, jag är ledsen. Men nice. Ja. Vad sa du? Efter mig i slutet eller? För det känns som att du blir lite misstänksam av mig. Varför undrar du det där ens? Med hela matchen menar jag. Nej, det är ingen som har varit misstänksam. Varför undrar du det? Nu röstar jag för dig typ alltså. Ja, men oh my god. Vadå, har ni varit misstänksamma mot mig i början av matchen? Eller varför vill du veta det liksom? Det kändes som att alla sprang. Så jag tror att det är Hilda alltså. Nej, det är inte jag. Fast det naturliga borde ju vara att du tror att de försöker döda dig om de springer efter dig. Vadå, har ni varit misstänksamma mot mig? Varför? Nej, men alla springer efter mig. Det kändes som att jag fick leda gruppen typ. Med alla mina tärsar.
Jag kommer rösta på Victor. Jag kommer rösta på Victor. Jag måste. Alltså det gillar. Det gillar. Alltså grejen är vi har en failsafe kvar alltså. Är det inte? Nej, det har vi inte. Jo, det har vi. Jo, det har vi. Nej, det har vi inte. Men ska göra eller? Jo, vi är tre kvar nu. Det är en imposter, tre kvar. Vi ja, jag säger det. Boom. Bam. Bam, det var han. Du skulle inte fråga Victor, du skulle inte fråga så här, varför har ni varit misstänksamma mot mig innan så vad? Ja, nej, det har vi inte, men nu är vi det. Johan, du får inte säga bam. Sa jag det? Lägg av. Ja, flera gånger nu. Men jag sa ju bam för att vi vann. Ja, men det får man inte göra ändå. Man får aldrig säga bam. Jo, det får man. Nice. Varför får man inte det? Jag vet inte. Hon tycker det är cringe typ, men det är nice. När Johan vinner argument så brukar han göra det. Och då blir det. Nej, jag brukar inte göra det. Jag gjorde det en gång. Jag gjorde det en gång när jag slaktade dig i ett argument. Det är det. Varsågod, säger man. Varsågod. Ja, varsågoda. Varsågoda. Ja, det kan du säga. Det kan du säga. Okej, okay. Ja, men då börjar jag säga det. Så bråk man hör eller? Ja. Lisa, förlåt. Jag råkar döda dig. Tyvärr. Nej. Jo, vi var 10, men Kekku lämnar Discord också. Men det var för att han inte hade någonting att säga emot när jag var så. Men jag tror det var inte han, eller var det? Jo, det var han. Ja, det var han. Okej. Okay. Jag skriver att han ska komma in då. Victor, nu är du vit igen. Kan du byta färg? Ja, såklart, Stangen. Det är min bror! Då är jag pink. Åh, oh, nice. Purple pills. Purple rain. Lisa, du har hittat en riktig sån diskret mördar-outfit. Elina Basic, tack så mycket för 10 spänn. Lisa, din shoutout till dig. Lisa kommer bli så köp snart alltså. Börja med masken. Jag hör lite flaktar där inne, men jag har inte en micken. Ja, ni sitter inte i samma rum. Nej, klart inte. Fan vad nice. Dedication alltså. Just by the way. Alltså jag vet att han inte var med, men vad är han? Du saknar honom alltså. Lisa, ja. Hilda. Du lyckas muta hela tiden. Nu skriver alla i chatten, skriver bam till mig. I min mun för att ni ska höra. Mm. Nice att alla i chatten skriver bam nu, Johan. Ja, men det är för att bam är nice att säga när man vinner på Among Us. Då säger man bam och så vann man. Det är faktiskt fullt cringe alltså. Nej, det är asnice. Ni är haters och jag lever mitt liv. Ni kan inte upp på hans stream för ni kommer ju se om han är imposter. Ja, det är sant. Men man kan ju ha det uppe när man är alltså... Ja, när ni är död, ja, får ni göra det. Men fan, det känns typ som att så här, ni kommer glömma och så kommer ni bara oj, jag såg att han var imposter och så kommer ni så här, vara tvungna att se. Nej, det är bra. Kör det eller? Ja, eller vem är det som inte gör det? Ah, nej men Kicku kom. Nej, men jag skrev till honom, han skrev nej. Så vi får köra ut honom. Jalla machello. Ja, sätt på. Ja, kör du. Okej, nu blir det jag. Det blev jag också. Jag och Sigge, min fucking broder. Jag ska se om jag har honom på Sigge. Vad fan heter han på Steam? Ja, det är inte så bra. Men skitsamma. Vi drar en double kill här nu. Jag tycker fan det. Jag tycker vi drar en double kill. Jag ser här. Ska vi se om någon är på camps? Ingen är på camps. Ja, men då går jag in här och kolla. Ingen där. Ja, men vad kul. Men vad kul då. Kollar vi camps. Där kommer Hilda. Och hon är... Vänta, var är det där någonstans? Okej, nej men det där är där borta. Okej, Lisa är här. Lisa. Tjena Lisa. Okej, jag skiter i. Döda inte Lisa nu. Jag ska gå härifrån nu, Sigge. Kung är du från Hanna. Tack som fan för 59 spänn. Tack som fan. Jag är lost alltså. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är helt lost alltså. Och det är ingen här heller. Det var bara jag och Sigge som gick till vårt håll. Okej, jag ska se om någon så här, om vi kan göra någonting. Ska man dra light så bara döda någon på vägen dit. Är det en sån standardgrej man kan göra eller? Typ. Oh, eftersom Victor står kvar och gör task. Nej fan, vi är för få i rummet alltså. Det är en sån här 50-50. Om jag dödar Victor där på task och sen så reportar skroppen sen och så bara, ja, men jag såg Johan och konstapeln där inne. Då så här, då kan ju det fucka i och med att okej, nu har Stangen redan sussat mig alltså. Hej då Stangen. Nej, PG är det. Kom in i navigation för fan, så har vi lite party. Kom. Nej, okej. Okay. Det var att Lisa skulle döda honom där innan han reportade. Fy fan. Nej, jag tror inte att det är Lisa. Jag vet att det är Sigge, by the way.
Nice. Jag tror att det är stangen. För han först jag var i kafeterian. Ja. Och så var det en sån här ventil eller vad det är. Ja. Och han bara försvann rakt framför mina ögon. Okej. Det låter ju lite sus. Nej. Men så här, jag vet att det är Sigge han väntar mellan electrical och security. Såg det Albin. Du är stängen den andra då? Nej, Greger, du har varit med. Stängen har varit med hela rundan. Alltså, jag har varit med hela rundan. Första runda utan att de dör. Men va? PG, när vi var på rymdskeppet där längst till höger, vad var den tasken du gjorde som var inte vid instrumentbrädan? Den andra tasken, vad var det från? Alltså uppe till vänster, download eller... Ja, exakt. För då har vi gjort task tillsammans. En var alignment där man sätter den i krysset och sen så gjorde jag wires det sista. Ja, men exakt. PG borde vara safe. Jag kan ha fel, men vi har varit varandra hela rundan. Det var då lagg. Sorry. Jag tror att PG är safe, men han kan vara super... Jag kommer rösta på Sigge, för jag är helt 100. Jag kollade min gick direkt till security och ser Sigge där. Vem var på cam? Vad sa du? Jag stod ju security hela tiden. What the fuck, du måste nog väntat upp. Nej, det gjorde du inte alls. Jo, jag kollade admin alltså. Någon var på cams, för jag såg att någon kollade cams. Jag kollade alltså. Sigge, det finns något som kallas admin. Kan man se vad alla ger? Yeah, det är det. Men alltså, det var någon på cams. Så att... Alltså, jag såg någon vänta från elektrikan till cams. Om den som var på cams kan konfirma att... Det lagger inte alls. Det lagger inte alls längre. Det här är prank. Men jag blev prankad. Det är Hilda och typ Gabbe som kan konfirma att de såg mig i det rummet. Visa Susso är mig och jag har inte riktigt skit, så det är jävligt oklart. Men jag skippar jag skippar. Ja, jag skippar jag också. Alltså jag ser bara. Vem som jag hoppar ner i ventil? Ja, jag såg dig. Hon säger att jag hoppar ner i ventil. Men Karlsson, alltså, det... såg honom vänta på riktigt? Alltså det ja, måste alltså, vara nej, jag hade min alltså. Alltså man kollar på admin mellan electrical och CUQ och sen sprang jag direkt ut och så står han där. Men det är väl bara imposter som kan hoppa även till där? Ja, det är det. Så, gjorde han det 100? Ja, vi kan inte snacka nu. Ja. Okej, okay, grejen är så här, det här är skitbra för vi ska sätta dit stangen, för stangen är smart jävel. Han ska bli utröstad och jag ska, konstapeln ska dö i och med att han sussar Sigge. Konstapeln ser det i och med att han sussar Sigge. Tja allihopa. Tja. Okej, ja, oxygen depleter. Okej, kul. Okej, dead body reporter. Jo. Ja, då är det garanterat Sigge eftersom Hilda var den enda som var utanför security. Så. Drogs inte oxygen jag precis? Alltså, jag tror bara så här, jag tror att Sigge dör någon innan han blir utfotad. Okej. Okay. Men alltså oxygen drogs precis... En snabb fråga. Oxygen, är det när jag ska springa till reaktor eller? Nej. Reaktor. Oxygen är oxygen. Jag ska springa i koden. Ja, rösta sig igen för det måste vara. Men, okay. Vart är kroppen? Ja, Sigge. Vad är kroppen? Okej. Okay. Electrical, okej. Okay, då kan jag typ Loki cleara PG, stangen och... Nej, fast Lisa kom från... I storage från vänster till höger in i koms. Och Lisa säger att hon har sett mig hoppa i vänster från PG hela tiden. Jag har inte varit i något vänt. Nej. Okej, men i och med att stangen är safe för den här killen skulle jag ändå säga. Så kommer jag typ gå på det stangen går på alltså. Men vänta, jag fattar inte vart utanför electric eller utanför eller vart låg kroppen sen? Tack som fan Prime. Det är min lyckodag. Det är min lyckodag varje gång du är i streamen för fan. Okej, men hallå. Bättre vote än Sigge. Ja. Sigge. Nej men hallå, jag kommer vota Sigge men jag kommer gå med det stangen går på. Jag kommer rösta Lisa. Nej, det är stangen. Jag vet inte det luktar någonting med Lisa. Nej, det är det, men jag kastar på mig så tror jag att det är hon därför. Ja, Victor försöker säga något. Jag bara har en input. Fråga på Unni Gustav, vart du tog vägen efter du gjorde wires upp i kaféet? Vad sa du? Upp i kafeteria? Ja, det gjorde wires där uppe. Ja, jag sprang ner till... Ja, jag står i wires just nu utanför security. Så jag hörde... Det var därför jag hörde fel. När jag tyckte ni sa cams typ eller något sånt där. När ni pratade om vart kroppen låg. Och det är där jag står nu. Och jag såg ingen kropp. Det var därför jag... Glöm inte att rösta, fem sekunder kvar, glöm inte att rösta. Jag stod utanför security. Det finns man kan ju wires utanför.
Yes! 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 Jag säger vad du säger där! Jag säger vad du säger där! Åh vad gött! Åh vad gött! Åh vad gött! Åh vad gött! Okej, Gabbe ska dö. Okej, Gabbe ska dö, Gabbe ska du, Gabbe ska du, Gabbe ska du. Där har vi en donation. Melvin, tack som fan för 10 spänn från Lillhagaskolan också. Snyggt. Jag vet inte, min farsa har jobbat någonstans i Lillhagen. Är det samma sak? Kanske det är. Okej, vad är Gabbe? Vad är Gabbe? Gabbe måste dö. Konstapeln måste dö. Jag har inte dödat någon än. Okej, konstapeln är där. Jag tror Gustavo sussar mig. Jag tror Gustavo sussar mig. Vi stänger in han i security så vet vi att vi har han där ett tag till. Upper engine också. Det var Sigge, tror jag. Jag tror det var Sigge. I don't know. Hoppas det var Sigge. Så jag springer bara runt nu. Det här ser inte så jävla bra ut, kanske. Men nu ska han dö. Mr. Constable. Nej, det skulle han inte. Mr. Constable ska dö nu. Jo, nu ska han fan dö. Men kan folk sluta gå in och ut där, eller? Kan jag se om han är där? Nej, det kan jag inte. Åh, jag var så nära på att vänta in där. Okej, oxygen depleter. Då är jag en klar task sen. Det här är inte bra, alltså. Fuck me. Okej, jag går upp och fixar den då. Eller gör jag liksom? Jo, men det gör jag. Jag måste. Annars kommer de andra hinna. Fixa den, Sigge. Fixa den. Ah, nej, han skulle dödat där. Han skulle dödat där. Fast nej, de hade hunnit reporta. Okej, nej, då var det inget. Ja, jag vet inte. Jag tyckte det tog det jävligt lång tid för blåja och oxygen. Eller alltså... Ja, fast det... Hur länge stod det där innan vi kom, säkert? Det är ju det. Fast jag kom ju... Jag kom precis med Gustav. Jag lyckades fixa oxygen. Alltså, aha. Men det var ju jag som gjorde det. Nej, det var, eller jag vet inte. Har du satt på det? Jag tror alltså. Jag har inga. Men alltså, konstapeln, du sa att du hade sett Sigge vänta, alltså Padmin. Fuck! Jo! Fuck, det här är inte bra. Fuck, det här är inte bra. Nej, det var förra. Alltså, tack så mycket för en krona från Erik. Du skrev något kul. Är det den här matchen? Ja, där. Akta för elden, du glömde maten. Nej. Jag har timer alltså. En minut kvar. Ja, men då är det ju fan nice. Och då om det inte är... Eller ja, man kan inte säga. Bra på gela, Lisa och Sigge. Alltså grejen är... Alltså fake oxygen. Alltså, vi ska inte vota på 7 alltså. Nej, vi behöver inte vota nu. Och jag tror inte vi ska vara säkra. Jag gjorde vänstra och sen jag gjorde höger också. Det var därför jag tänkte så här, fan, hur lång tid ska det ta? Jag är nästan helt 100 på att det är Sigge. Så vidare det inte var någon sjuk jävla timing att någon gick ut direkt ur electrical medan någon gick in i security. Men vi behöver inte vota nu ändå. Vi skippar och så kör vi votar nästa gång. Okej, fan. Nu måste vi mörda som fan. Jag skriver till Sigge på Instagram. Nej, jag är klar med. Eller jag skriver till han på SMS, jag ser han, tror jag, bättre. Jag tror Victor också är safe. Sigge. Jag är också klar med mina tasks. Men Peter, vi springer efter någon annan då. Jag tar tätten. Spring efter mig. Okej, mörda som fasan. Konstapeln ska dö. Åh, oh, fuck, min mat är klar. Helvete, jag kommer inte kunna hämta min mat. Vänta, är det konstapeln eller? Okej, jag väntar in dit. Det gör jag. Kan man vänta in dit ens? Nej, det kan man inte. Okej. Okay. Då får jag vänta. Ah, det är därifrån man kan vänta. Okej, okay, men då chillar jag här. Tack som fan för din donation. Katarina, 10 spänn. Tack som fan. Och nu hoppar vi in i väntan. Konstapeln är inte där längre. Kul. Konstapeln måste dö. Åh, jag har inte dödat någon än. Alltså, det här känns så jävla dumt alltså. Jag känner mig inte smart. Inte direkt smart alltså. Okej. Okay. Jag kan typ Loki börja säga att jag är klar med mina tasks. Dra lights och så gör vi så här. Står och chillar här och sen så får vi alla hit. Ja, han fixar den. Alltså Sigge. Oh my god. Jag dödade ingen. Alltså jag hade ingen, alltså inte ett enda läge att döda någon. Inte en enda jävel. Alltså det var helt sjukt. Johan och Sigge.
Ja, det var jag och Sigge. Jag klarar task. Ni gjorde klart task. Victor, kan du säga till Lisa att hon inte såg mig på event? För det är jävligt konstigt. Nej, det var inte. Det var därför jag sa så, men det är inte stängen, för jag visste det. Fast jag vet inte, det kan, alltså ibland brukar jag också tänka så här, hur fan försvann du han såg nu? Såg inte stangen hoppa vänt. Men alltså jag fattar ingen lita på mig när Hilda dog alltså. Men alltså Gabbe, jag försökte döda dig hela, alltså varje runda skulle jag döda dig för du försökte ta ut Sigge. Men jag kunde inte döda dig en enda gång för du så här stod alltid med någon. Vad länge du väntade med att döda mig, jag var så nära på att voucha dig. Jag tänkte verkligen planera redan vad jag skulle säga och allting. Jag bara, Sigge är liten, bara döda mig. Det är så ledsen. Okej, jag ska inte med mat snabbt. Så får ni lyssna på deras snack här. Kepso då, muta och Jonna. Nej. Jag tycker fan det är jobbigt att vara imposter alltså. Jag är så fucking dålig på ljuga. Ja, man är ny så är det jävligt jobbigt. Skulle... Alltså jag skett legit ner med det här. Nej, lyssna inte med. Lyssna inte med, okej. Nej. Nej. Om man är nöjd där. Ska jag starta? Ja. Ja. Jabbe, du fan, du går lös på en alltså, när du blir misstänksam. Nej, men jag var helt hundra på vad du var alltså. Okej. Hur många... Ja, vi blev imposter igen. Jag kände det verkligen på mig alltså, när jag var där uppe, jag bara... Jag hörde det här ljudet såhär... Och så blev jag imposter. Alltså det är så här redemption arc nu. Det är dags att mörda. Okej, unge Gustav. Ja, okej, nej det var inget. Okej. Ja, vi skulle kunna röra de två faktiskt. Double killa. Där i början. Okej, döda sangen. Kör åt min bror där. Okej, vänta, är det två där inne så hade vi kunnat döda han. Okej, du dödar han. Okej, jag går härifrån. Vi drar inte lights. Jag kan gå in här och sen så drar vi reactor eller O2. Så kommer ingen gå till electrical och kolla. Så kommer man från upper engine så kommer ingen tänka att ja, det är du. Han har Gustav och väntat igenom där. Okej, ah fuck. Okej. Fuck, nu kommer han fatta att jag, om han ser mig. För att då har vi dödat när de har varit där borta. Vi stänger electrical så länge. De behöver inte hitta den kroppen än. Vi kan låta dem chilla lite. Chilla lite granna. Så kan vi döda på. Okej, ska vi se. Oh, nu hittar de den. Ja, jag och killa springer in i electrical och hittar stangen uppe på vänden i electrical. Här är grejen, Sigge, vad gjorde du i början? Det ser ut som att du fejkar card swipe. Nej, jag är så fucking dålig på det, på riktigt. Nej, alltså jag är bättre på fejkar. Alltså Victor, jag måste bara fråga. Varför, jag fixar combos på typ en sekund, sen står Victor kvar där typ. Ja, okej, men nej, jag alltså grejen är alltså den är kvar. Jo, jag vet, men den försvinner inte för han om han redan har gått in på den. Så då tror han att han måste hålla på med den. Jag trodde alla behövde göra det alltså. Nej. Men för kolla här grejen. Taskbar gick inte upp när du hade gjort klart card swipe. Eller jag kan ha sett fel, men det ser ut som det i alla fall. Vem? För du stod där jävligt länge också, så att det... Kan man flyga med Sigge var på högersidan den här killen, med Victor. Aha. Ja, jag var faktiskt... Men det här var i början, alltså. Ja. Alltså i väldigt början liksom. Men jag kan ha sett fel också, det är inte på sig. Ja, jag swipar fel. Ja, det är inte lätt. Ja, man swipar rätt. Ja, Johan är AFK. Vad åt Akel sa det där? Ja, skippa. Nej, men vad ska vi säga? Var det någon som såg någon i electrical eller? Nej, jag har inte ens varit där. Jag tror jag kan konforma Hilda, för båda vi stod och väntade på dörren. Väntade båda? Det kan vara second killer. Men... Ja, exakt. Alltså hon kan ju bara vänta och sen komma upp bakom det typ eller något sånt där. Ska vi skippa eller ska vi prata lite rätt? Nej, vi skippar. Ja, vi skippar. Gustav måste chilla alltså, han sussar ut varenda jävel, han bara... Han är så vanligt på fingrarna. Han bara, ja det är Sigge, och så var han på Sigge två gånger, så var han på Hilda. Vi måste chilla nu, vi dödar sju,
Eller vad säger jag, vi dödar typ 5, sen kan vi sussa ut någon och så vinner vi. Tror jag. Ja, det gör man. Eller nej. 6 var vi döda först. Det känns alltid så jävla risky att sussa någon, för att man blir sus själv. Alltså oavsett om man har rätt eller inte, så blir man alltid sus när man har sussat ut någon eller sussar ut någon. Så är det bara. Allas communications. Jag skulle faktiskt kunna döda honom här. Nej, okej, det var bra att jag inte gjorde det. Kommer 5 pers att se mig stå på kroppen. Ja, alla behöver inte ställa sig på den. Herregud. Tack som fan, Volvo Bru någonting. Tack som fan för 25 spänn i Superchat. Åh, jag hatar mig själv. Jag har inte dödat någon alls. Alltså, jag måste döda någon. Där har vi PG. Jag kan döda han bara på vägen liksom. Ah, nej, okej, det var Hilda var där också. Okej, vi väntar in i Electrical och så går vi ut genom Electrical. Och när vi väntar upp i Medbay snabbt så är vi här. Och så om någon kommer hit så är jag redan redo. Någon gör taskar uppe, då är det alltid slakt här uppe. Okej, ingen här. Nice. Okej, vi kan döda honom. Okej, så länge. Fix lights. Perfekt. Perfekt. Okej, jag måste bara börja med att ställa en jävligt simpel fråga. Jag såg på admin att alla var Electrical. Vilka var det som var där? Jag var inte där. Vi börjar med en i taget. Johan, var du där? Nej. Okej, Victor, var du där? Jajamän. Hilda, var du där? Nej. Jag var där. Det var ju 5 stycken där. Nej, ja, du följer med mig. Fast. Men är den där kroppen där inne, gubbe? Nej, alltså jag vet ju vem det är ifall ni bara säger vilket det var i Electrical. Jag var i Electrical. Du kan förma mig, va? Ja, men Hilde, du var i Electrical. Men snälla, är det så jävla... Vilka var i Electrical? Men alltså jag såg flera stycken, men jag kommer inte ihåg vilka det var. Alltså det var jättemånga. Alltså det var lite, när jag kom in där, det var 4 pers där. Alltså när jag såg att 5 stycken var där på... Ja, det var 5 med mig, för jag kom in i slutet. Jag tror det var alla utom konstater. Okej, Johan var inte där. Nej, jag var inte där. Men hur är det jag? Jag fattar inte. Alltså vad är kroppen för det första? Och sen får du säga att varför det inte är du heller. Är du safe? Varför inte jag? Okej. Nej, jag vet inte om jag är safe, nej. Men ni kan rösta både mig och Johan bara för att säga. Men varför är det Johan för? Ja, jag fattar inte heller. Men chilla, låt mig förklara. Ja, kör hårt. Alltså, det är ingen som stoppar. Okej, jag ser alla 5 i Electrical på admin då. Ser att 2 stycken är uppe i kafeteria. Går upp till kafeteria och ser att en är död. Det innebär att den som var uppe i kafeteria, det vill säga Johan, är då killer. Det är inte så jävla, det är jättesimpelt. Alltså, jag kan säga att alltså, du har helt rätt att jag var i kafeterian, för jag var uppe i och gjorde task. Nej, lol, till vänster. Nej, alltså grejen är, det här är en så sjuk self-report, för du har gått in och dödat och sen self-reported direkt. Okej, rösta ut båda. För du vet att jag var där inne. Ska vi rösta ut först då? Johan. Ja, men Johan, det är mest låg. Ja, kör mig. Men Gabbe ska ut sen, för det är han. Jag kan rösta på mig själv alltså. Jag kan rösta på mig själv. Då röstar vi båda den. Ja, absolut. Men PG, du kan vouchra på mig. Alltså, Gabbe har ju self-reported så sjukt här. Okej. Vi får fan. Jag fick döda en och han var AFK. Det kom inte ut. Nej, det här mixsystemet är värdelöst. Att det inte kom ut någon löv. Fuck me alltså. Jag kan ställa sabotage. Okej, jag stänger in alla electrical. Om det är någon där. Okej, ja precis, bra. Då tror de att det är varandra, typ. Vi kan stänga storage. Vi kan stänga lite där, så. Ja, ska vi vota konstapeln då? Men konstapeln var ju för fan med oss nu. Nej, men ingen har dött för vissa upp. Det spelar ingen roll. Alltså, vi skulle ju vara åt en Jonas och konstapeln. Absolut, det ni kan säga. Kom igen Gustavo! Jag vet inte, det... Alltså... Varför skulle inte kunna vara ung Gustav? För du har ju sagt det 2 gånger. Men kolla, herregud. Jag måste säga, Gustav känns jävligt. Har ni inte gillat streamen? Eller tycker ni om streamen? Så får ni inte gärna klicka på like-knappen och likea streamen. Det är inte jag, det är jag själv. Någon av de här 2 är imposters. Så spelar ingen roll vilken av dem som är. Då är det bara en imposter kvar. Så att... Jag skulle rösta på mig själv i det här fallet, så... Ja, jag, exakt. Så att, ja, men vi gör det då, men varför skulle konstapeln säga det ifall han var...
Oh my god. Ja. Alltså, han försöker ju bara playing games. Alltså, Gustav, alltså, nu är du lite sus för att du är så jävla på alltså. Du ska Nej, men alltså, men det är för att vi bestämde en grej förra rundan. Okej. Okay. Det är liksom då ska det liksom, alltså vi måste alltså, absolut, jag är helt med på noterna, men jag röstar på mig själv. Rösta! Alltså, nu känns det typ inte, alltså det känns fan inte som att det är konstapeln dock. Alltså, det bara är fast, inte konstapeln. Alltså, bara för att sätta han prata på dock. Hade det varit jag innebär att det är två stycken till var kvar och då ska vi köra double kill, det är så. Det är fan så, men jag har votat grön nu, men alltså, jag vet inte. Jag tycker vi skiter. Han låter så jävla så här, inte sass typ. Så alltså, hade det varit jag, då innebär att det är någon annan imposter och då hade någon dubbelkillat. Alltså, det är jättesimpelt. Det är... Nej, det är inte alls simpelt. Man kan ju dra knappen innan de drar. Det innebär att Johan är rätt alltså. Det innebär att Johan är rätt. Det är inte svårare än så. Men Johan var tvär. Vi skippar en gång till. Ja, kör. Ja, vi skippar. Jag har utklart alla det. Jag kan fylla med dem hela tiden. Det här gamet är, det här är inte okej. Ja, absolut. Fan, jag måste MLG nu. Nej, jag har två kvar. För min brudda. Dra ut till dir. Ska vi se, tre personer går till en. Okej, okay. Gustav och chillar på sin. Varför står de bara och chillar där? Okej, okay, fuck. Okej, okay, han fixade den. Bra. Okej, okay, bra. Men då stänger vi in dem på den sidan. Så nu är de på högersidan. Och nu kan han döda... Ja, ah, han borde inte döda Sigido. Men okej. Okay. Jag får göra det bästa jag kan som Ghost. I och med att jag är fan inte i form när det gäller imposter alive liksom. Nej men fan, alltså jag måste mörda mer. Det känns som jag tappade min mördargrej från igår typ. För vi körde inte igår tror jag. Eller gjorde vi? Jo, vi körde ju som fan igår kan jag på. I vilket fall, alltså jag tappade idag. Men jag tror bara det är för jag har inte kommit in i det. Jag har liksom inte, fan, jag måste börja mörda bara. Yeah, yeah. Fix lights. Och nu får han döda någon. Nu får han fan döda någon. Döda konstapeln, ja precis. Dra därifrån. Ja, nu fattar ju Viktor. Dock. Fan! Aj. Fan. Bort då kroppen. Snälla säg att han kör ut Sigge nu. Security, va? Och jag såg någon nice, men jag såg inte nice. Då är det blå. För jag såg blå. Yes. Jag var säg inte för mycket nu Gustavo. Säg inte för mycket nu Gustavo. Det räcker där. Jag var med Sigge. Nej. Säg ingenting mer. Ingenting mer så åker Sigge ut. Ja, Cam ligger precis bredvid reaktorn. Jag gjorde den där jävla klickgrejen, ni vet man ska klicka dem där. Och sen gick jag över till Krams och då kommer Viktor upp och går rakt mot vänten. Och sen kommer det här. Åh, de sussar varandra! Jag är bakom Viktor. Alltså... Nu ska han säga, ja men vi kör ut båda då. Eller någonting. Det är kanske inte så bra. Men jag hoppas att han gör det och att det funkar. Vi kan inte dubbelvåta, så att det är någon av er två dagar i så fall. Ja men ta båda då. Funkar det så? Ta mig. Ta båda. Jag... Ta båda. Ta både Sigge och Viktor. Ja, Sigge och Viktor. Ut med Sigge och Viktor. Så här typ i gången. Alltså det var inte inne. Alltså jag såg Gustav och sen så ja, jag såg dig också. Det är därför jag tror nästan att det är du för jag är inte kvar där nu alltså. Men alltså Jenny, såg du inte när jag gjorde den där tasken? Nej, alltså jag stannar inte kvar för att kolla. Kom igen! Skuttade, så jag trodde du skulle alltså, Genet, jag springer med konstapeln hela. Rulla på nu för fan. När lightsen går ut, då ser jag att springa förbi folk mot mig. Jag kom upp, eller pratar du med mig? Ja, alltså han måste chilla. För så fort såhär, han har sagt sin grej, han sa det där första, bara men okej, då är det Sigge. Och Viktor håller med honom, då ska han bara okej, men då kör vi Sigge. Sen när Sigge säger att nej det är Viktor, då är du helt safe, så då kan du säga bara ja men ska vi rösta ut båda, boom. Och sen ingen mer, bam, då åker båda ut, bam. Jag säger bam hur mycket jag vill också. Jag vet inte, lights var ute så jag såg inte, men... Grejen är såhär, så jag har konstapeln och sprungit gjort hur mycket som helst. Kom igen Gustavo! Vi måste rösta. Ja, jag var åt blå, eller... Ja, men det kan ju vara Viktor också, jag vet inte. Nej men grejen är, jag såg... Ja, fan, jag såg ut med båda nu! Kom igen! Ut med båda! Let's go! Vamonos! Let's go! Nice. Jag följer med mig. Ja, bra Gustavo. Följ med mig, säger du.
Nej, vi har så här, vi drar O2 så att han måste dra. Yep. Nu måste de dra. Nu kan de inte kolla om du gör task, Victor. Sorry, du kan inte bli confirmed för du hinner inte göra task. Tråkigt, men så är det. Så är det. Nu är det så att det är jag som har kontrollen här, va? Oj, går ni dit? Oj. Oh, fixa inte O2, fixa inte O2, fixa inte O2. Snälla, fixa inte O2. Ja, ja, ja. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Yes! Gustavo! Yes! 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 Alltså, hur kan vi inte stötta Gustavo? Han är så jävla arg. Fast det... Åh, vad snyggt, Johan! Riktigt snyggt! Ja, precis när han skulle göra tasken så drar jag O2. Och du vet exakt vad du ska göra. Fan vad gett. Ja, vad klart. Ja, det där var ändå... Fast det ju... Bra, ja då. Jag blev så jävla glad när Sigge sussade Viktor och Viktor sussade Sigge. Ja, jag med. Jag tänkte yes. bara... Jag sussade Sigge. Jo, men du sa ju bara... Eller nej, men du... Gjorde du inte det? Viktor! Viktor, såg du inte Gustav komma ut från alltså från camps eller? Nej, jag såg fan inte. Alltså han hade precis dödat mig när du gick. Nej, men Lightson var ute, Lightson var ute. Ja, Lightson var ute så jag försökte smyga emellan. Ja, men det var riktigt snyggt för det enda som skulle kunna vara... Alltså Sigge trodde ju att det var Viktor i och med att de gick in tillsammans och Viktor gick mot Venten. Vi har ingen till, eller? Nej, jag tror inte. Jag tror inte det. Vi kör här, ja. Jag ska nog göra mat efter det. Åh, det gör vi. Det gör vi. Kolla nu. Yes! Kolla, vilken win! Vilken win! Det största klatschen någonsin. Jag har bara börjat spamma på de här. Innan så klickar jag alltid på dem, men jag orkar inte det. Jag vill bara vara klar. Så, hej då. Nu fick jag 25 spänn här. Tack som fan. Hälsa Viktor från Elina. Aha. Nej. Det blev ingen hälsning. Nej men vad fan? Lol. Joel Lido. Så han Joel. Jag tänker att han har varit AFK eller någonting. Ja, vad svaret AFK? Jag tar Joel. Stangen din slime alltså. Jag såg också han i webbet i början. Stangen din i... slime. Ja, det var PG som sa. Stangen är fan en slime nu. Usch. Vilket var det jag var med Electrical och fixade det? Stangen bara sticker kniven i mig. Ja, jag var i Electrical. Jag såg det heller, vilka var det där inne då? Electrical. Va? Så var det tre... Var inte han i Electrical? Vart tog han? Nej, han inte dödade i Electrical. Jo, han inte. Jaha. Oh, fan vad gött. Det känns typ gött att dö så här tidigt. För nu kan man bara lyssna och jag behöver inte tänka på att dö eller att döda. Men nästa match så ska jag vara största mördaren någonsin. Jag skojar inte ens. Största mördaren någonsin. Och det är inte ens, alltså jag är inte liten utan största mördaren någonsin. Kan det inte bara vara att jag hörde Viktor viska eller? I början av rundan. Jo, men det var för lite så. Jag gjorde inte en task och så här, men jag vet det är svårt. Och sen så, jag måste göra det med spök också. Ja, okej. Jo, jag kan tänka mig att det är sant. Nej, jag viskade ju. Det var viska alltså. Ja, jag hörde inte vad viska. Han viskade men han sa ju typ av vad bra det var. Man hör Virres skitsvagt. Jag kan höja honom. Nej, han är faktiskt på 200%. What the fuck? Jag tänker att jag vill Hilda vann. Jag bara, jag vet du bäst. Jag höjde hela Discord nu. Jag vet inte om det blev för högt. Ni får säga till om det är så. Jag sprang höger direkt, gick ner och körde löven. Sen hade jag ingenting mer på högersidan så då sprang jag tillbaka. 1,5 in nu på streamen. Det är 2,5 in broder. Okej. Så jag vill bara säga tack som fan för supporten just nu alltså. Jävlar vilken support. Ja men du sprang, du stannade här inne och vi löven. Stangen din slime. Ja, han är fan slimy. Ja, fan vad kul. Nu kan jag sitta och läsa chatten också. Men nej, det var ingen i navigation. Jag kollade inte appen alltså. Någon gång i någon jo, gång jag kör live. Ja, okej. Cream eller? Jag var där kanske 5-6 sekunder. Så PG stangen. Nå, vi 3000 viewers samtidigt idag eller? Tror ni vi gör det eller? Jag har fan, jag är optimistisk. Det är jag. Måste jag säga. Fan, hur ser man jävla... Så där. Det är det. Jag vill ha en mycket större skärm här till höger för jag ser liksom chatten och så måste jag klicka för att se
En annan grej är så här asjobbigt. Ja, jag måste göra task. Just det. Man är inte helt säger eller så här lugn när man är ghost. Men bättre man har ju bättre utgångspunkt i alla fall för att göra task så snacka lite skit liksom. Där och så gör vi boom. Åh, vad jag gillar warriors. När de väl går rätt, då är det så jävla satisfying. Samma sak med swipe card. Där, samma sak där. Åh, vilken grinder jag är. Vilken grinder jag är. Jag gör alla mina tasks på en minut här. Det här måste ju vara någon slags rekord på task snabbhet eller? Ja, vi pushar 3000 nu. Hallå, vi pushar. Ja, det är en double kill i electrical. Fuck, jag såg ut. Ja, ni såg ju att jag gick därifrån i alla fall. Vänta, jag var inne på adminen nu, så jag vet vilka du... Vänta, vad double kill Gustav? Ja, alltså det... Men nice, du är Gustav! Va? Varför är jag för, va? Jag såg ju tre... Ja, ah, nej, just det. Du, kropparna ser ut att ligga kvar på admin, va? Om de är döda, eller? Vad händer? Nice. What the fuck? Okej. Det var Hugo, jag mutade honom. Jag hängde inte med. Men vadå? Jag gick in i elektrik och lägger två där kroppar där. Ja, okej. Okay. Men det... va? Ja, jag ser i alla fall kunskapen. Du såg mig också i admin. Nu, jag är inte färgad såhär. Okej, nice. Jag såg tre stycken. Där är Hugo. Hugo och Terje. Nu är du live för två, tre pers. Alltså, nej, alltså elektriker. Jag var elektriker tidigt. Nej, men alltså jag... Det ligger två kroppar i... Alltså, det var det. Alltså, ni får ju vara med om ni vill. Alltså, det är... Det känns ju onödigt. Ja, vem var det som uppe vid mig? Vem var det som clearade Hilda? Stangen. Vad sa du? Vem var det som clearade Hilda? Jag måste ha clearat mig helt ärligt. För det första så gick jag från alla. Jag hade inga task electrical. Så efter jag hade varit där och typ försökt fixa light. Sen så gick konstapen jag. Är och Gabbe. Och sen så såg jag konstapen i Discord som ni ser uppe till vänster. Konstapen är Gabbe. Men, vad fan? Vem var det som att säga var ni clear liksom? Men hur skulle jag annars kunna veta att du var där dock? Om jag var på electrical. Fast jag sa att du var i admin. Men, Hallå. Hallå? Okej, vänta. Stangen. Första rundan, du som sa att jag var i navigation. Stangen ut! Nej, det var PG. Okej. För jag var fan O2, så att fan, fitta. Nej, jag var ju i navigation. Jag tror det var Stangen som sa det, alltså, var det inte det? Och så säger, för de låter lika alltså, och han spelar på det nu. Han ser bara snabbt, vem var det? Det där är 300 IQ, det är bara Stangen som kan göra det. Fan. Ska vi ta Gustav? Nej, det känns real alltså. Jag tar typ kebser, som vanligt. Men jag kan skippa på sex! Nej, men jag kan skippa på sex! Helvete av mig. Okej, håll er bara borta från alla. Jag kommer köra en emergency. Ja, jävlar. Om hon kunde göra uteslutningsmetoden där. Löp på era liv. Okej, det är konstapen. Nej, det är konstapen. Det är konstapen, 100%. Man märker det. Varför skulle han snacka nu och säga fuck? Han unmutar för att säga fuck och sen inget mer. Det är ju han. Det är ju konstapeln. Det är ju det. Så är det ju bara. Frågan är om inte han goofar nu då. I och med att han inte dör honom. Nej, okej. Okay. Han drar knapp alltså, okej. Okay. Det är inte han. Det är en tjej som är alltså Gustav och Stang. Jag fick fan panik alltså. Tjej, vad gör han nu? Vadå? Nej, men det är Gustav. Okej, nej, Gustav låter fan skilja alltså, det gör han fan. Vadå, va? Fan, nice. Vad det jävla? Vi var, jag och Sigge Gustav låter ju skilja som fan. Vi sa det blåser ju reaktorn med mig. De andra högre än mig. Jag kan sänka dem lite då. Jag tycker jag borde vara ganska confirmed ändå. Jo, men det tycker jag. För grejen är... Alltså, jag har verkligen inte heller någon aning. Nej, ska vi dra en vote på Kevser eller? Nej, det känns lite standard alltså. Nej, nej. Nu lämnar du Hilda. Men ja, nu är vi helt fucked. Nej, va? Mobiljäveln! Nej. Device, men, jag vet fan inte. Alltså, jag vet inte, konstant, alltså... Ja, alltså det skulle kunna vara konstant, men... Jag. Är det allvarligt eller? det var ju fan jag som pushade för att vi skulle köra emergency. Ja, det kan ju bara vara du som försöker liksom. Men vad fan? Nej. Nu man måste vara liksom man måste tänka att jo då, men
Alltså, det där var ju Gustav alltså. Rätt. Det där kommer från Gustav. Det där är vilket jävla långstrå alltså. Ja men långstrå. Stämt vad jag hoppar på. Nej, men jag tror det är konstapeln och alltså. Gustav. Det är ju stangen. Okej, konstapeln, du och jag går tillsammans hela tiden nu nästa eller? Nej, men vi kommer inte. Det är två stycken imposter som kommer. Ja, Sempa borde göra det. Vad fan är Sempa? Då valde vi Kevsa, då valde vi Kevsa. Okej, visst. Vänta, vem votar ni? Kevsa. Det är Sigge och stangen. Han har sagt någonting och undrar bara vem de votar. Det är det. Jag tror gamet är över nu. Jag vet inte. Helt efterblivet. Om man är två kvar så är det double kill, så är det vinst liksom. Det är vinst. Nice. Aha, sen är det vinst liksom. Aha. Vad hände? Nej, stangen och Kevsar vann. Eller Sigge vann. Stangen kom undan där alltså. Min mobil startar nu. Börjar inte ett nytt game ännu. Nej, jag gittar. Du gittar? Jag ska laga mat. Ja, är ni fara då? Ja, GG för fan. Det blir ingen mer stream.